Du vill göra Sverige till ett nybyggarland eh, och bland annat så vill du öppna Sverige för stora skador av arbetskraftsinvandrare. Vilka? tänker du ska flytta hit? Ja, Centerpartiet har ju varit ett visionärt och modigt parti på den här stämman. Stämmans tema hade just nybyggarlandet för att vi ser att Människor som vill komma hit och arbeta driva företag men också människor som flyr undan krig och förtryck ska få komma hit skapa sitt arbete, starta sitt företag, göra rätt för sig, betala skatt. och kunna själv. Jag tror att Det är en väldigt viktig liberal och öppenhetlig ingång som jag som frihetlig centerpartist gärna vill anta. Mm. Mm. Idag är vi nio miljoner invånare. i Sverige. Hur många skulle vi kunna vara? i din visionära hjärna? <laughs> det är helt omöjligt att säga. För jag tror nämligen att Dubbelt så många. Nej, men jag tycker att det viktigaste är att vi har ett öppet förhållningssätt. Att vi verkar för fri rörlighet och frihet, oavsett vem man är och vilken bakgrund man har. Vi ska välkomna människor hit så länge man har möjlighet att både försörja sig själv eller driva företag. Men i ert migrationspolitiska program så, så dras en parallell till Kanada, deras modell då för mm. arbetskraftsinvandring. Och där räknat, omräknat till svenska förhållanden skulle betyda att Sverige skulle ha 40 miljoner invånare, den siffran ni nämner själva. Är det, är det tänkbart i din värld? Nej, det är inte realistiskt. i ett kortare perspektiv, eftersom... men ett längre perspektiv? Nej, jag tror inte det heller. Utan det är ett exempel på om Sverige under ett sekel hade haft en så offensiv linje som Kanada har haft med vad gäller arbetskraftsinvandring där man på första dagen låter en invandrare som kommer få arbete och komma in och integreras. Då kan man nå de här siffrorna. Men inget självändamål med att kraftigt utöka... Man kan tänka sig det, att vi skulle vara så många fler? Ja, absolut. Så länge människor kan komma hit, försörja sig själva, arbeta och driva företag, mm. integreras, så ser jag inga problem med detta. Men vad händer med det svenska, den svenska kulturen, det svenska språket? Det är oerhört viktigt. Vi pratar svenska. Människor som kommer hit pratar svenska. Men om, jag... det kommer, om, om, om den svenska urbefolkningen så att säga bara är nio miljoner? Jag vänder mig av väldigt, väldigt skarpt mot den beskrivningen. De nio miljonerna som är här, det är både oss vi som är infödda svenska. Det är min mormor som är född i Kanada. Det är mina klasskompisar som är uppvuxna i Bosnien, i Tyskland, i Kina och i Afrika. Det är väldigt många människor som är svenska medborgare som bor här och som jag är väldigt stolt över att också få kalla svenskar. Mm. Så att 40 miljoner invånare i Sverige, det är. Det kan du tänka dig. Jag tycker det är viktigt att diskutera värdegrunden här. Och då handlar det om en öppenhetlig linje, och en frihetlig linje. Att människor som vill komma till Sverige för att arbeta och bo här. Betala skatt, tjäna pengar och också vara med och bidra till vårt gemensamma välfärdssystem. Mm. De är väldigt välkomna. När vi folk...